Mattias besökte Dark Web 2015 för nöjes skull, men fick ett hembesök av en fruktansvärd man som gjorde en sån hemsk sak att han lever med rädsla än idag. Men vad var det som hände? Varför besökte de honom? Jag ska ta allting ifrån början. Mattias har aldrig varit inne på Dark Web förut, utan har lyssnat på olika historier som finns ute på nätet, där folk då har skrivit sin historia, sen har någon berättat upp den, precis som jag gör nu. De flesta som då hade kommenterat dessa videos hade då sagt att nej, alltså alla historier du hör, det är bara fake, alltså du kan gå in där utan några problem alls. Och trodde då inte att det skulle vara någon fara med att gå in där. Detta är en varning till dig som lyssnar. Akta dig för vad du gör på nätet. Lyssna inte på vad främlingar säger till dig. Det är ju en självklar sak att man inte gör det, men ibland kan många lura dig till dumma saker. Självklart så finns det ju ofarliga saker där inne också. Det är inte bara farliga saker utan finns helt normala saker. Sen finns det ju de sakerna som kan kosta ditt liv. Det behöver inte vara någon hitman som jagar dig, utan det finns tabletter som kanske lockar dig. Och tar du dessa tabletter så är du död inom några minuter. Många människor dör utav en överdos, som då polisen och läkarna säger. Det många inte vet om, det är att de har beställt härifrån. Trott det varit en helt vanlig drog som en läkare kan skriva ut. Fast dessa tabletter dödar dig på bara några minuter. På detta sättet kan mördare ta ditt liv utan att behöva röra ett enda finger. Mattias säger att det finns så många falska historier, fast hans historia är 100% sann. Såklart är inte Mattias hans riktiga namn. Staden eller där han bor eller var han befinner sig, det är en helt annan plats än där han egentligen var. I med, säkerheten går före allt. Täck för din kamera. Kolla så att alla dörrar är låsta, så börjar vi. Allting började 2015 under sommaren när Mattias hade sommarlov. Vid denna tidpunkten så gick han i gymnasiet. Spenderade sin sommar i en liten by där det bara fanns några tusen invånare. Det spenderades mycket tid på tv-spel, äta massa godis, chips och allting sånt. Samtidigt som han satt och spelade lyssnade han också på många olika skräckhistorier som folk då berättade. Allt ifrån att folk pratade om det paranormala, eller om dark web, eller deep web. Och tänkte att det är väl bara något påhittat ställe. Eller det är väl kanske som Flashback eller existens eller någonting sånt bara. Efter då att ha lyssnat på många olika historier om just dark web började nyfikenheten ta över. Och ville själv uppleva om det är sant eller ej. Laddade ner Tor, gick in på olika länkar som folk då hade skrivit inne på Reddit och andra sidor. De flesta länkarna, de var inte speciellt roliga. Utan det kunde vara man kom till gamla tidningsklipp eller olika försäljare som då ville nå ut till andra kunder genom att göra reklam där inne. Det blev ju såklart en väldigt stor besvikelse. Samtidigt är det ju en ganska skön lättnad att inget farligt har hänt än. Gav upp efter några timmar efter första dagen där inne, efter man spenderat många timmar på att hitta något roligt, utan tänkte fortsätta dagen efter. Dagen efter kunde Mattias hitta sidor med vapen, droger, hitmans, ja lite allt möjligt. Nu börjar det bli lite spännande faktiskt. Och det är nu allting börjar gå snett för honom. Det som han får uppleva nu, den rädslan sitter i än idag 2022. Mattias försökte då komma in på forum, fast det krävdes lösenord för att då komma in där. Efter en hel del sökande så lyckades han hitta lösenordet och nu kunde man komma in där. Det fanns många videos där inne som var väldigt äckliga. Allt ifrån döda kroppar som polisen tagit foto på eller filmat vid utredningar. Och även många fler hemska saker som jag inte ens vill nämna. Här fanns även en chattruta
där du då kunde prata med olika människor som fanns här inne. Det var cirka totalt 20-25 stycken där inne. Det var inte speciellt många. För att du själv skulle kunna skriva eller kommentera där inne så behövde du ett konto. Det var väldigt enkelt att ordna, så Mattias fixade det fort. Och skapade sig då ett konto med ett helt random namn. Och tänkte att han ville skoja till det lite där inne. Och skrev då inne i chatten att ja, vi är ju rätt sjuka som ändå kollar på såna här videos, eller vad säger ni? När Mattias var där inne från början så skrev alla hela tiden. Kom nytt meddelande nästan var 10:e sekund. Efter att Mattias har skrivit det han skrev var det tyst i över 2 minuter. Det var väldigt skumt, men det var ingenting som gav någon sorts rädsla. Utan fortsatte att kolla på olika videos medan man då väntade på att någon skulle svara. Som sagt, efter 2 minuter började folk svara. Vi är inte speciellt snälla mot främlingar som dig. Jag har hans IP-adress. Hur kan man vara så dum och lämna sin webbkamera på? Längtar tills vi kommer hem till honom, hämtar upp han, så ska vi visa honom vårat speciella lilla rum för honom. Efter att ha läst dessa meddelanden så frös han till. Att gå ifrån tanken att det är helt vanliga människor här inne, insåg han att det finns inga snälla människor här inne. Tittade sen emot sin kamera och såg att det lyser grönt bredvid kameran. För innan allt detta hände så hade Mattias pratat med sin flickvän på Skype i över 1 timme. Och inne i programmet hade han då aktiverat att kameran skulle alltid vara igång. Förstod sen att han hade gjort ett väldigt stort misstag. Men nu hade ju dessa personer sett mig. Blev väldigt rädd, skakade i hela kroppen och stängde sen ner datorn. Efter någon timme så lugnade allting ner sig. Bara för att någon såg dig i kameran och att du skrev en kommentar där inne betyder inte att de vet vem du är. Det var så Mattias tänkte om det hela. Fast han vet inte om vad som kommer hända mer. Dagarna bara går efter denna händelse och det händer ingenting mer. Vid 7:e dagen åker Mattias hem ifrån sin flickvän då de hade spenderat helgen ihop. Och fanns inte en tanke längre på någonting om dark web längre. På vägen in i sitt hus så stannar grannen honom och hon heter då Madeleine i denna historien. Hon frågar honom, var har du varit denna helgen? Jag har varit hos min flickvän. Vadå då? I förrgår så var det en man här som letade efter dig. Det var mitt i natten. Och mannen såg ut som en inbrottstjuv. Han var väldigt lång, hade smutsiga kläder och betedde sig väldigt konstigt. Det skumma var också att han hade sin ena hand i fickan hela tiden, tog aldrig upp den. Även när han gick härifrån tog han aldrig upp handen. Det var precis som att han hade något vapen i fickan eller någonting sånt. Berättar då grannen till honom. Troligtvis så var det en pistol eller någonting sånt. När personen väl var utanför huset hotade hon med att ringa polisen. Samtidigt var hennes hundar ute och skällde mot honom. Det var 2 pitbulls. Därför vågade personen inte röra henne antagligen. Annars hade det nog hänt något fruktansvärt. Mattias kände inte igen personen överhuvudtaget som hon då beskrev honom. Sen människorna som känner mig, de har ju mitt nummer och varför skulle de komma hem till mig mitt i natten? Efter någon minut så glömdes alltihopa bort. Utan tänkte att det är väl något som har gått fel bara helt enkelt. Låser upp dörren till sitt hus och går in och märker att det ligger en lapp på golvet precis vid ingången. Kan ju vara någon ny pizzeria här som har varit här och lämnat reklam bara. Är den första tanken med det hela. Plockar upp lappen. Får stora ögon då det står att jag har hittat dig. Och ingenting mer än så. Det står bara jag hittade dig. Eller jag hittar dig. Mattias förstår inte, vadå hittat mig? Vem har hittat mig? Funderade över, är det någonting jag glömt? Är det någon vän som vill skoja eller va? Tänker inte alls på att det är ju männen ifrån dark web. Efter varit inne i huset ett par minuter hör man att det piper in i huset. Vad är det som piper? Det är då telefonsvararen som piper att det har kommit 2 nya meddelanden. Att någon har ringt och lämnat meddelande. Saken är ju den att han bor helt själv.
Det är ingen annan som har fått dessa samtal eller någon som väntar något samtal och missat det. Beslutar sig sen för att lyssna och se vad har de lämnat för meddelande. Du har 2 missade samtal som togs emot 15 juli 11:37. Första sekunderna så hörs det ingenting. Utan man hör någon andas och sen börjar personen mumla och sen läggs det på. Nästa meddelande var mycket värre än så här. Det fick honom att tappa andan totalt. Och det kommer att bli värre och värre i denna historia. Nästa meddelande hade skickats redan efter 8 minuter efter första samtalet. Och samtalen, det var ju närmare 12 på natten detta hände. Personen i luren säger då att: Hej, jag hittade dig. Jag ska hämta upp dig. Ta dig till skogen. Skära upp dig i delar med hjälp av en pizzaslice. Sen avbryts mannen i samtalet av en kvinna som säger till honom: Hej, vad gör du här mitt i natten? Detta är inte ditt hem. Samtidigt som man hör 2 hundar skälla. Mannen stod alltså utanför Mattias hus mitt i natten och ringde detta samtalet. Anledningen till varför han alltid hade handen i fickan, ja, det var ju för att han hade en pizzaslice där. Förstår inte riktigt, hur kan detta hända? Jag lämnade inte någon information överhuvudtaget inne på dark web. Hur kan personerna hittat mig, veta vem jag är eller någonting sånt? Hur vet de? Under 2 månaders tid så var han väldigt paranoid. Vågade inte lämna sitt hus på dagen knappt. Absolut inte på natten. Kollade flera gånger om dagen om dörrarna var låsta och sömnen, ja. Det blev nästan ingen sömn alls. Det blev väldigt psykiskt påfrestande alltihopa. Hade även ringt polisen samma dag som dessa meddelande hade spelats in och berättade då vad som hade hänt. Poliserna patrullerade runt kvarteret eller i området varje kväll. Ändå kändes det inte tryggt. Bestämde sig för att jag flyttar hem till mina föräldrar igen, det får vara så. De bodde ju ändå 2 timmar iväg så det kändes ju ändå som en viss sorts trygghet. Datorn som då användes när han var inne på dark web, den kastades. Ifall de har någon information om honom, kan spåra honom, se han i kameran eller någonting sånt. Det var ju ändå en sorts trygghet att då kasta bort den. Efter någon månad hos sina föräldrar kändes allting tryggt, det kändes bra. Tyvärr hade han fel. När Mattias var inne på Facebook en dag så fick han en meddelande förfrågan. Det var då en person som hade skrivit till honom: Titta vad du fick mig att göra. Skickade då en bild på huset där han bodde innan. Där de då hade väntat utanför hans hus. Personerna från dark web eller mannen där inne hade tänt eld på huset och hoppades att han bodde kvar, då de inte visste att han hade flyttat därifrån. Planen var att mörda Mattias medans han sov, genom att då elda honom inne. Nyheterna pratade även om branden och att poliserna utredde hela saken. Dock fanns det inga bevis på hur branden startat eller om någon person hade startat den. Mattias kontaktade polisen, berättade exakt allting med dark web, berättade om Facebook-profilen som hade skickat bilderna och grannarna kunde ju bekräfta vem som hade varit utanför huset. Inte vem han var, men att det var en person som hade varit där mitt i natten. Facebook-profilen, den var borta. Forumet inne på dark web, det var väck. Fastän det hade gått 3 år sedan han la den där kommentaren så ville dessa personer ge hämnd för att han skrev sådär. Det är 7 år sedan alltihopa detta startade. Rädslan och ångesten sitter fortfarande kvar i honom och vågar inte öppna upp dörren när någon knackar eller ringer på. Vågar absolut inte gå ut på kvällen och är fortfarande rädd när telefonen ringer. Tack för att du tittade hela vägen hit. Glöm inte gilla videon och prenumerera. Tack. Du är bäst.